Jäger, Jäger. Oh my god, de träffar ju sönder mig. Mannen, vad har du? 300 granater, eller? Shit, what the fuck? Vad träffar han med han? Är det? Han är 30. Han till vänster pushar. Hon är vit. Knocka en. Bra. Bravo, Zdomi. Jag håller bort från min. Träffa 60. Oh my god, jag tappar bort henne. Bravo, Zdomi! De är bakom oss, Zdomi, där vi kom ifrån västerut, 290. Han är bakom det första trädet i mitten. Ser du honom? Yes. Det första trädet till vänster. Yes. Vänster, precis den. Skjuta den där. Bloom. Kom igen, Bloom. Mannen, de kommer. De gick tillbaka. Jag är helt förvirrad, vad tror han andra vägen? En landade där här. Knocken. Ah, men den är win. Söder honom. Andra här. Där nere är han, okej. Okay. Han gick hela vägen ner eller? Ja. Bravo. Jag drar mot doghouse. Eller det här är, vad heter det? Det blåa. Jag kommer ta high ground där. Han är ingen. Jo, Blacktop, bakom Blacktop. Där uppe, ja. Är du under mig? Nej, jag är på är dem. Är på mig? Jag har den här då. Jag sticker mot dig. Jag har en precis under mig. Jag har bakom mig nu. Han sticker. Han vet inte vad det är. Två bak. Jag hoppar den ner. Jag knockar en. Han dog. De är inifrån Salty här. De är där. De kommer. Domi. Det är plattan som är på mitt hus byggdes. Här. Backa. Det är långt, långt. Ett topp. Det är flera. Bra! In i salty. Upp med mig, jag får en tagga en grej. Okej. Spela på bara. Okay. Detta är inte din väg. Jag har ingen material för detta här. Är de två eller en mot dig? Kom ner och rätta mig innan du dör den andra.
Då kommer de resa och jag kommer få vänta, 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 vänta. Du hinner resa med på allt. Nej, han kommer upp här nu. Bra, KG! Jag resa dig innan jag lutar. Yes, yes, yes. Jag har fem trä. Innan det kommer folk som kommer och backstabba. Oh my god, jag har fem trä. Du droppar fyra bomber där alltså. Let det var viktigt, nice, det var jätteviktigt. Uff. Kommer. Åker den neråt där för vattnet? Nej, den klättrar, den är här uppe. Nej, lyssna, göm dig bara, jag har freeze på dem. Hon duckar. Men hon vet inte vad jag är, hon har ingen aning. En pushar dig, jag kommer snipa honom. Låg, tog 80 på honom. Jag har träffat båda. Ja, jag rushar på. Rusha. Ta bara 6 secure de här 2 killsen. Jag laddar om. Knockar den. Den andra pushar mig. Vänta lite, jag har en bättre. Pajar hela, ja. Den bara står på 2 plattor. Jag vet. Ah, han fick den. Det är sista snubben. Det är långt. Vi måste ta honom. Stormen får inte döda honom. Ta lugnt. Jag backar. Den går upp. Jag har fått ner den. Gå ner, gå inte in i en build fight. Bra då. Mycket viktigt. Träffad. Nice. Fucking träd alltså. Kommer den till vänster? Ja, jag ser han. Jag pushar din snubbe med dig. Lockar honom? Ja. Bra. Han bygger upp på dig. Det är ingen fara, jag bygger upp på hans ansikte. Det är flera som joinar här nu. Det är flera de är. Jag har knockat en. Där. Bra. Jag har minis här om du behöver. Jag har. Jag har tagit medkit som tar hand om mig. Är det någon mer? En under mig. Jag ser honom. Jag har freekill på honom. Vänta lite. Jag har freekill på honom. Jag kan bara edita min... Vänta, där är en Red Knight också. Eller? Jag kommer gå in. Han är död. Vi drar han rakt igen. Skjut inte på den. Okej, jag är här nere brorsan. Jag launchar. Dead. Dumme dead. Non. Chat, we dead.
Winner bracket final 2 kills. Semi-final loser bracket 4 kills to 1. Send replay. We do a highlight how to get top 4. No way. Fuck the data. Men vi vidare, brorsa. Jag tror han är precis framför dig till höger. Han är här, ja. Jag pushar upp lite. Jag knockar en av dem. Törstar honom. Han är död. Bra. Jag behöver heala. Det är bra. Landar han nu typ? Jag lägger den här. Lägg den där. Oh my god, framför mig. Oh my god, det här är bull. De här kan spela, tror jag. Okej. Han andra är north. Jag laggar så mycket. Döda. Bravo, de är... Vi är vidare, slakta. Du har medkit eller? Ja, okej. Bakom oss. Två stycken. Bra. En FPS, svär. Skjuter ner. Gör du det? Bakom honom. Nej, det är du. Nej. Hon är skadad. Död. Bara döda. Bra. Höger. One shot, den till vänster, one shot. Nokia spelare, han med rocket launcher. Han andra är på matchen. Åh, vi vann! Bravo. Chat, it was a good game, I'm not gonna lie. We got 4. Top 4 in the tournament. We played against Eric Triceps. He is one of the best players in Europe.